Tv-profilen Kristin Mälzer firar ett glädjebesked. Hennes cancer har inte kommit tillbaka. Hon skriver på sin Instagram jag hade inget återfall. Inte idag. Vilken lycka! Efter cancersjukdomen undersöks hon varje år för att se att sjukdomen inte har återvänt. Hennes Instagram-bild har gillats närmare 5000 gånger och hon får många stöttande kommentarer. Hon skriver att hon är tacksam över att mammografi existerar att det måste göras och att det kan rädda liv.